life. Ja, jag är du. Filmar nu? Nej. Kolla, denna. Shit, alla kommer att sätta översta animoplanet. Har inte du slutat filma nu? Ser ut som Chewbacca. Kolla, det är exakt. Det tar bra, gud. Nej! Det kommer att trilla, jag Det är stabilt. Berno. Jag sätter mig på det.
Det är lätt med att göra. Personligen tycker jag nog att 51-50 var roligast. Hur då? Ja. Oj. Det är som en piska. Ja. Vi stämplar skivan. Nej. Säk. Åh, vad snygg är den. Åh, ja. Nej. Oj, det här är jättemot mycket skivor. Nu ser vi dem. Tryckeriet. AB. Ja. Den skulle vara så där. Du har en bomb där. Ska du desarmera den? Nej. Vad för bit? Den är redan desarmerad. Kolla så siffrorna så. Where we're going.